Jag är då Erik. Vi sysslar med markjobb här på Frilämnesgata 20, Hoppets förskola 2. Och innan vi började, då åkte vi ut och inventerade vissa sådana här lager då, liksom för återbruk. Och såg över vad är möjligt att prestera med det här. Nu står vi i pergolan då, som är ute på den här skolgården. Och det är den gamla stommen som har suttit inne i det gamla huset som har blivit drivet. Och sen har vi skickat det på en lackering helt enkelt. Här har vi då plattorna som kommer läggas i pergolan. Det är också en nedklassad platta, vilket gör att vi kommer åt den som återbruk då helt enkelt. Vi räddar den också ifrån att bli krossad och åka ner i någon väg någonstans. Det jag sitter på här, det är en granitmur. Den har vi också lyckats återbruka. Så här i kommer vi nu stoppa i cellplast, 30 cm. Och sen fortsätta med plattytan för att kunna gå runt hela skolan. Cellplasten, den är också återbrukad. Majoriteten kommer ifrån ett projekt i Lilla Bommen. Vi har även lite friser utav smågatsten, även den återbrukad. Natursten är dyrt material att köpa nytt. Här har vi inte behövt betala någonting för det, det är bara transporterna egentligen. Så att på det sättet är det bra för ekonomin. Det är ungefär samma sätt för våran del att bygga det. Det är att vi använder en begagnad kantsten som inte ser helt ny ut. Ta kanske lite mer anpassningar. Men jag tror absolut att det är framtiden att återbruka. Varför inte? Varför göra sig av med gammalt när det är alldeles utmärkt att återbruka granitsten och så vidare?